Hej Sandvikens IF! Grattis på ert 100-årsjubileum! Det ska vara pompa ståt där uppe, har jag hört som. Ni ska få min namnteckning här på tröjan. Ni ska väl ha en auktion här med massor med härliga autografer. Hoppas ni får en underbar dag och lycka till med arrangemanget. Vi hörs! Ha det gott! Hej svejs!